Ja, hej och välkommen tillbaka på Anders YouTube. Idag blir det borrfilm. Nej, borrfilm sa jag. Det är ju så att ni som såg hur man slipar borrar på den här bänkslipen, så är det väl en viss teknik om man får öva lite och så. Och så 100% med vinklar och så, det blir det ju väl inte. Men ja, visst kan man klara sig med det. Men nu har Vevor skickat en riktig maskin så det blir ordentligt slipat. Och den är så lätt att slipa i. Det är bara att man känner till hur man gör. Så kan vem som helst slipa borrar i den här. Har man en borrmaskin, då kan man använda en sån där också. Jag menar, det finns såna här borrsatser som kostar 89 kronor. Och sådana borrar, ja, om man borrar i trä då kan man väl ha sådana då. Men riktiga borrar är ju inte billiga. Jag menar, du kan ju få en sån där borrsats upp till 13 mm. Han kan ju kosta över 1000 spänn. Om det är någon kvalitet på borrarna vill säga. Så vi ska titta lite närmare på hur den här fungerar. Ja, här är hela maskinen och nu är det inte något sånt där plastrappel, utan det här är en stadig pjäs ska jag säga. Med plåtluckor och gjutna sidor till och med. Så det är ordentligt gjort. Med denna följer ju bruksanvisningen. Och sen sitter det en slipskiva i och så följer det med en. Och här står det på den där, jag vet inte om ni ser det. SD 230. SD, då är det för det är diamantskiva för om man har hårdmetallborrar. Men nu ska ju vi slipa såna här, så då heter den som sitter i heter CBN. Det är för snabbstål och det här är ju snabbstålsborrar. Så den där lägger vi åt sidan. Det är väl vad som är med i delar. Och om vi öppnar det här. Ja, det är klart, det här är också delar. Här har vi då hylsor för alla diametrar. Och den här är ju gjord för upp till 13 mm. Så om vi börjar med nu. Nu ser ni på den här borren. Så är den helt, det är en helt ny borr. Men det är någon sån här billig modell. Men i och med att han är orörd här så ser vi ju var han slipar någonstans. Då tittar vi först vad vi har för storlek på borren här. Och den är 10, ja det står 10 på han. Men faktum är att han är 9,8. Så då tar vi en hylsa här, 9 till 10. Vi tar den då. Och sen tar man ur den här. Den här. Och skruvar sär den. Så. Och då är den här minsta delen, den är ju konisk inuti där. Liksom den här. Så då passar den i där. Eller om man vill sätta han, man kan trycka i han i den här änden också. Men så man vet vilket håll han ska sitta åt. Så skruvar man i den där lite grann. Och så kör man i borren här. Och dra åt lite grann så borren är lös. Men ja, så man kan röra den fram och tillbaks. Sen stoppar vi den här i. Och då är det ju spår här så det ska vara så han är, alltså så han är riktigt emot här. Så. Och sen kan man hålla in den där då. Och så trycker man in borren här, ända i botten. Och den här, ja, det glömde jag. Först, man ställer ner den här först. Den vrider man ner på minsta, så långt det går. Och sen skruvar vi upp den till 10 mm då. Och då har vi en pil där. 10 mm, så. Och sen håller vi den här emot här. Och så trycker vi in borren
Och då man trycker in borren och vrider den till höger. Så den alltså tar i här uppe. Den tar i den här klacken. Så. Och så håller vi den och så vrider man åt den här. Så. Och då sitter borren fast i hållaren. Och då ser man att då tar det stopp där. Och sen kan man vända den ett halvt varv. Så är det lika där. Då sitter han fixerad och klar för slipning. Här sitter ju den skruv på baksidan så man kan fälla ner den här. Och naturligtvis ska man ju inte köra med den här öppen. Men nu gör jag det bara för att ni ska få se vad som händer där inne. Och då kör vi igång den här. Och sen stoppar ju inte in den där med en smäll. För nu börjar det ju på slipa när vi stoppar in den här. Så vi håller det här planet efter det här planet. Och stoppa in den lite försiktigt här i. Det är ju passning i det här hålet, alltså det kan ju inte fara hur som helst. Så. Och så trycker vi sakta försiktigt in den och vrider den där fram och tillbaka så här. Och så nu tar det ingen mer. Då drar vi ut den där och så snurrar vi den ett halvt varv. Och så försiktigt in här. Så. Och så fram och tillbaka där. Och nu är den där svarta så blank och fin. Och det är ett enormt bett i den. Så här stadigt kan man ju aldrig slipa på en bänkmaskin. Bänkslipmaskin för hand. Det här blir ju verkligen exakt. Men det är inte klart med det. Nu ska vi slipa en släppning på baksidan. Och det gör man precis på samma vis fast i det här hålet. Då sitter det ju två stift här. Och planet går emot. Så man sätter ner den så här. Försiktigt där också. Och så vrider det fram och tillbaks. Några gånger så här. Då tar han ingen mer. Och så vrider han ett halvt varv. Och försiktigt ner. Så. Och då ser han ut som här. Vi slipar först det här planet. Sen har han ju slipat ner en släppning här bak. Bara för att det inte ska släpa i när man borrar. Och det är ju otroligt skärpa på han. Och den här lilla ratten. Den är ju den man ställer djupet på hur mycket släppning man vill ha. Men om ni ser det, det är ju på baksidan här. Hoppas att det syns. Mer än så där ska det ju inte vara. Så den här, han var ju inställd från början redan på lämpligt. Och det här är ju på de större. De här mindre borrarna blir det inte aktuellt. Det tar väl på dem också, men det blir ju sån liten yta på dem så. Det blir ju mer och mer ju större borrarna är. För då lättar man på den här. Det ligger ju insektsnycklar med. Så lättar man på den där skruven så kan man sänka eller höja den där. Om man behöver justera det. Så är det bara att skruva ur den så är den färdig. Och så kan vi ta den här. Den här har väl sett bättre dagar. Det är till och med en bit. Det är ju det som är lätt när man slipar för hand. Att man får för skarp. Man får för skarp vinkel. Jag vet inte hur jag ska kunna visa.
den här vinkeln. Man vill gärna få den för tvär upp. Han blir liksom för spetsig. Och det gör ju det att det är väldigt lätt att det flyger ur bitar ur han. Så vi tar den här borden och testar. Och den där är 11,5. 11,5. Då tar vi en ny som är, här har vi 11-12. Och så sätter vi tillbaka den där. Så. Sådär. Och sen ihop med den. Och sen stoppar man ju in borren i det här hålet. Här. Och bara dra åt så han sitter lite grann och sådär. Och så sätter vi den här igen. Så att han är emot där. Och så trycker man in borren. Och vrider upp den så här till höger. Så han tar emot den där klacken där. Så. Och så låser vi fast den. Så. Och känner så han sitter fast. Och då tar det liksom stopp emot en klack. Och så kan vi vända på den ett halvt varv. Så tar det stopp där. Och så kör vi igen då. Och stoppa i borren försiktigt. För det är ju inte bara att slå in den där. Utan och lätt på hand. Så där. Och ni ser att vinkeln är ju lite uppför så här. På 10 grader. Och ja, vi vänder den ett halvt varv. Det var lite mer att slipa på den här, för det är väl troligtvis någon som är handslipad förut. Så. Och här har vi ju dessutom, nu det glömde jag att säga, men han är inställd på 118 grader. För den här kan man ju vrida på den här leden också. Men i det här fallet så är han på 118 grader. Och nu är det lite skillnad på spetsen. Han var lite för trubbig tidigare. Därför var det lite mer att slipa på den här. Och så sätter vi ner den här uppe. Försiktigt. Och fram och tillbaks. Det tar ju stopp här. Och sen vrider vi han ett halvt varv. Se så fint. Vi testar väl att borra med den här nu då. Vi skulle vilja prova för det egentligen då, men vi provar med den här för att se.
Såna här vill man ha. Då ser man att det är rätt vinklar på. Det beror ju lite på materialen naturligtvis, men det skär ju som i smör. Syns ingenting. Ja, nej, men det är en fantastisk maskin. Och om man räknar att en sån här borrsats kostar över 1000 spänn, så tror jag tror att den här kostar strax över 3000. Och jag menar, det är tre borrsatser så är den här betald. Det är ju ingenting. Istället för att köpa såna där julaborrar, alltså de går av och det... Om man köper riktiga borrar så varar de hur länge som helst, ända till man bryter av dem då. Det går ju att slipa otroligt många gånger. Och det blir ju perfekta vinklar. För ofta blir det ju, när man slipar för hand, så får man på lite för häftiga vinklar. Så han skär väldigt bra första gången man testar. Men det är ingen livslängd på han. Utan man kanske har fått han lite för tvärt. Så det flyger ur bitar. Så är han för aggressiv så kommer han att ta slut fortare än kvickt. Så då får man slipa den där varenda gång. Men med den här blir det ju exakt slipat. Och ja, det är ingen sån där plastgrej man ser på jula, utan det här är ju i alla fall en stadig pjäs. Så ja, ni som är intresserade av såna här, så lägger jag ju in länkar här i beskrivningen. Så kan ni gå in och titta. Och det är ju alltså, ja, det står ju de där koderna så ni får rabatt på dem också. Så ja... Det var väl vad jag hade tänkt att visa för idag. Och vill ni se mer sådana experiment, då klickar ni där nere på prenumerera så kommer det ju notis om nya filmer. Annars så får ni ha det bra. Så hörs vi. Hej!